Idag tänkte jag idag. God dag. God dag. Idag har ni ju tacos. Tacos. Men jag måste hitta. Hur låg först är det jobbet med att tillaga man ner med handgranater. Nej, det är kopplat, måste man koppla. Tillaga man ner med handgranater i den första frågan. Nej, man man har såna här grejer. Kör man på. Du kan på här. Nej, alltså har man en tacoburk? Brukar man trycka in förhuden i en sån här maskin? Ja, det brukar man göra. Alltså, hur fungerar de det på? De här är också varma, och de här börjar bli varma nu. De här är jättevarma, då kan man hålla händerna här och bränna händerna. Då undrar jag, ska du verkligen tillåga, eller ska du hoppa upp med arslet istället här? Förresten, jag tänkte på en sak. Ja, du skiter i det här istället.